48 4 LR van 48 2 hur många kvadratdecimeter är? Okej, så har vi A där nu då. Har vi 50 kvadratmeter. Så har vi 50 multiplicerat med 1 meter multiplicerat med 1 meter. Eller vi har ju 50 multiplicerat med 10 decimeter multiplicerat med 10 decimeter. Då har vi 5000. 50 multiplicerat med 100 är 5000 kvadratdecimeter. Eller ni kan göra det på det här sättet. 50 kvadratmeter. Så har vi 1 meter motsvarar 10 decimeter. Multiplicerar med 1 meter motsvarar 10 decimeter. Så har vi också. Den här blir 1. Så har vi 5000 kvadratdecimeter. B. 350 kvadratcentimeter. Så har vi 350 multiplicerat med. Nu vet vi det här nu. Då vet vi att en decimeter är lika med 10 centimeter. Det vill säga en centimeter är 0,1 decimeter. Så en centimeter multiplicerar med en centimeter. Så har vi 350 multiplicerar med 0,1 decimeter multiplicerar med 0,1 decimeter. Så har vi 3,5. Det är två decimaler. 1, 2, 3,5 kvadratdecimeter. Ska vi titta på C. 90 kvadratcentimeter. Det är exakt samma som vi har gjort i B. Då har vi 90 multiplicerat med 1 centimeter multiplicerat med 1 centimeter som motsvarar 90 multiplicerat med 0,1 centimeter. Nej, decimeter nu. Multiplicerat med 0,1. Decimeter, 0,1 kanske heter det. Så har vi 0,90 kvadratdecimeter. Okej, annat sätt att göra med B och C är att vi har 350 kvadratcentimeter. Så har vi 10 centimeter motsvarar 1 decimeter. Så. Och sen har vi 10 centimeter igen motsvarar en centimeter, en decimeter. Så dividerar vi med 100, så har vi 3,5. Så istället att vi multiplicerar med 0,1 och 0,1 så dividerar vi istället med 10 och 10, det blir 100. Så har vi 90 kvadratcentimeter, så vet vi att det 10 centimeter är en decimeter, och sen 10 centimeter till är 1 decimeter. Så har vi 90 dividerat med 100, det är 0,9 eller 0,90 kvadratdecimeter. Det ser en 800 kvadratmillimeter. Nu vet vi att 1 decimeter är 100 millimeter. Det vill säga 0,01 decimeter är 1 millimeter. Så har vi 800 multiplicerat med 1 millimeter multiplicerat med 1 millimeter. Är lika med 800 multiplicerat med 0,01 decimeter multiplicerat med 0,01 decimeter. 4 decimaler så har vi 0,8 kvadratdecimeter. Den andra sättet så har vi 800 kvadratmillimeter. Så vet vi att 100 millimeter motsvarar 1 decimeter. Så, millimeter där. 100 igen
millimeter, motsvarar en decimeter. Då har vi 0,8. Alltså 800 dividerat med 41. Förlåt, 0,08 ska det vara. Ser du? Även jag. 1, 2, 3, 4. 0,08 kvadrat decimeter.